Välkomna till Hallwylska podden, en podcast som spelas in på Hallwylska museet i Stockholm och där vi utforskar sekelskiftet 1900 i stort och smått, med huset på Hamngatan 4 som en språngbräda. Podden leds av mig, jag heter Emily Höglund och arbetar som intendent här på museet. Denna gång ska vi som utlovat fördjupa oss i resan till Egypten som familjen företog sig under vintern 1900-1901. Vid den här tiden vurmade resenärer för det så kallade Orienten i allmänhet och de bibliska länderna i synnerhet. Men vad var det som lockade? Vad upplevde man på plats och hur nära det autentiska Egypten kom man som en dåtida turist? Hur firade Walter, Wilhelmina och sällskapsdamen Ida julen i det bibliska landet långt bort ifrån det protestantiska Sverige? Med mig i det här avsnittet har jag intendent Sara Dixon. Hej, som ju berättat om Wilhelminas resor tidigare i podden. Och intendent Frida Bovallius. Hej. Välkomna. Tack. Tack. Ja, om vi börjar lite från början, vad var det som gav den här vurmen för Orienten? Just vurmen för Orienten är jag lite osäker på, men vurmen för Egypten kan man nog säga var åtminstone till stor del färgad av kronprins Gustav och Victoria, alltså blivande Gustav den femte och drottning Victorias resa till Egypten vintern, vad var det, 1885 eller 86 eller så. Eftersom Victoria var en entusiastisk fotograf så hade hon med sig massor med fotoutrustning och dokumenterade hela den här resan och tog med sig bilderna hem. Och sen så skrev hon ju dessutom en bok om upplevelsen som trycktes. Och den här resan satte på något sätt mönstret för hur välbärgade människor skulle åka till Egypten. Det fanns ju en hel del tidigare fotografier från Egypten också som hade spritt sig, berättade du för mig tidigare. Ja, men jag tror att man måste se, alltså fotografins utveckling går hand i hand med resandets utveckling. Och det ser man ganska tydligt just på Egypten, där när Napoleon drog in i Egypten med sina styrkor så hade de också med sig en massa franska arkeologer som började utforska. Och det fanns en idé om att man skulle dokumentera allt i hela Egypten, inte minst då alla spännande hieroglyfer som inte var tydda än. Och sen på 1840-talet så var det väl som Jacques-Louis Daguerre uppfann daguerreotypin, den tidigaste fotografin. Då tyckte de här arkeologerna ganska snabbt att det här var en utmärkt uppfinning, för att istället för att teckna av alla de här hieroglyferna så kunde de fotografera. Och när man började fotografera det man såg så kunde man ju också ta med sig bilder hem och visa. Och plötsligt så spred sig en helt ny kunskap om världen när man inte bara såg teckningar utan faktiskt fotografier. Fototeknikens utveckling är jätteviktig för resandets utveckling. Mm. När skulle du säga att den här turismvågen till Egypten tog sin början? Ja, alltså när Walter och Wilhelmina åkte dit då vintern 1900-1901, då fanns det ju redan ett välutvecklat charterturistande. Det var väl så att det hela tog sin början med engelsmännen när de skulle ta sig till sina kolonier i Indien. Så först reste de ju runt Afrika, det var väldigt krångligt, så kom de på att man kunde gena över Egypten. Så gick det lite fortare, och sen så kom de också på att man skulle kunna gräva en kanal, alltså den blivande Suezkanalen. Och nu, och med ångbåtarnas framväxt, så gick det ganska enkelt att åka till Indien, och fler och fler engelsmän passerade där genom Suezkanalen. Och då började det bli ganska vanligt att man passade på att ta en liten tripp upp för Nilen när man ändå var där, för att titta på alla spännande monument och gravkamrar och pyramider och sånt. En som inte var sen att hänga på, det var Thomas Cook som vi pratade om i förra resavsnittet. Den här engelske researrangören som hade redan börjat då utvidga sitt imperium. Jag tror att jag för mig att det var på 1860-talet som han började arrangera båtresor.
alltså gruppresor i båt uppför Nilen, så att det plötsligt blev också lite billigare och mer tillgängligt för, inte för vanligt folk kanske, men för andra än de allra rikaste. Det var ungefär här någonstans också som man började utveckla hotellnäringen, mycket på initiativ av Thomas Cooks företag. För det fanns inte så mycket hotell. Och det i sin tur berodde ju då på att man inte kunde vara i Egypten speciellt mycket, alltså speciellt lång tid per år som europeisk turist. För européerna så var det obehagligt i Egypten alla andra tider på året än mellan november och mars. Det var för varmt helt enkelt. På efter mars blev det för varmt, men sen blev det ju översvämningssäsong på hösten, så översvämmades Nilen och då kunde man inte segla på Nilen, så då var det inte heller roligt eftersom man måste segla på Nilen. Det var obligatoriskt det, ja, man kom det ifrån. Var det. Så att, och då om man tänker att ett hotell ska kunna klara sig, så är det ju lite svårt om man bara har 4-5 månader om året att dra in pengar på. Det kräver sina volymer av turister helt ja, enkelt. Ja, verkligen. Man kan helt enkelt förenklat säga att det blir en fråga om dels möjlighet att det är enkelt att resa dit, eller enklare än förut, och sen också i de här fotografierna som sprids som väcker en nyfikenhet kanske. Jag måste flika in en grej, och det är ju det här ångtrafiken. Mm. Ångtrafiken är alltid viktig. Alltså när järnvägs- och ångbåtsnäten hade byggts ut, det var då man kunde börja resa organiserat. För innan dess gick det inte att ha några tidtabeller. Så att det är först på kanske 1840-1850-talet som man kan börja resa lite mer, ska jag säga. Alltså som det blev mer vanligt att bara resa på nöjesresa. Det var möjligt att planera på ett annat sätt. Jag vet att vi var inne på det här i det förra avsnittet. Ja. Och då sa du att man blev oberoende av väder och vind. Mm. Och sen i efterhand har jag sörjt lite att vi inte broderade ut det lite. Så vi kanske ska göra det nu. Alltså just hur löst en resa kunde hänga på vädret innan ångtrafiken. Ja, men jag tänker att det är säkert många som har läst Utvandrarna och Invandrarna av Vilhelm Moberg. Och när de ska resa iväg med sin båt, då får de ju vänta i flera dagar för att båten har inte kommit, har jag för mig att det är. Och så var det ju hela tiden att en båt kunde inte resa om inte, ja, det fick inte blåsa för mycket och det fick inte blåsa för lite. Så att det var, jag menar, då kunde man bara planera sig på ett ungefär, att vi åker nog iväg ungefär i början på september. Och sen visste man ju inte hur lång tid det tog att komma fram, så när man väl kom fram fick man väl lösa nästa etapp på något liksom mer improviserat sätt. Det gäller att få tag med någon med en häst och en vagn och så. Och så fick man hoppas på att det var rätt väder för att ta sig fram med den där hästen och vagnen. Så att, nej, det gick ju verkligen inte. Och resorna tog ju då av naturliga skäl hemskt mycket längre tid också. Ja, och även om det då såklart var mycket enklare för Walter och Wilhelmina att resa ut där kring sekelskiftet, så var det en lång resa. Hur länge var de borta? De var ju borta från Sverige från början på november till juni någon gång. Jag kommer inte ihåg exakt när de kom tillbaka, men det var ungefär halva den resan då som var Egyptenresan. Och sen så reste de vidare till Palestina och red på häst från Jerusalem till Damaskus. Och sen så tog de någon sväng där i Syrien och upp genom Turkiet. Och sen som alltid tillbaka över Schweiz. För en sån lång resa anar jag att man behöver ha en diger packlista. Vi har en lista kvar som Wilhelmina själv har skrivit om vad hon hade med sig. Och här finns allting specificerat. Det är kläder, det är sidenklänningar och skräddarklänningar och koftor och bomullsblusar och så vidare. Regnkappa ska man ha. Skinnväst, vad nu det kan vara. Gummikappa kan man behöva om det regnar. Det är underkläder och hattar och kängor av olika slag och finskor. Och sen så har vi yllebyxor, inte att förglömma, och maggördel, vad man nu ska det till. Under diverse här har vi parasoll, skärpband, sidenslipsar, andra slipsar, plym kan man behöva, pengsnesnodar, 3 stycken, diamantarmband och så vidare, och andra smycken också, resböcker, bibel, och sen så fortsätter det allt möjligt man behöver här, pennor och saker att skriva på, kikare. Och en sup ser jag på din lista. En sup, vad ser du där? Ja, det är frågan vad det är. Det är, ja. Jag tror att det är förkortning för någonting. Kan det vara någon sån här typ av sked? Eller någon slags... Det finns det ju ibland
kallas ju ibland för en sup. Det skulle och så vidare, ölsupa och så vidare. Alltså... Fast den här står bland pengsnesnodarna, ja, okay. Så att det kan vara också att det är fel skrivet, okay. Eller något. För de har med sig spritflaskor också. Det är sysaker, kamsaker. Apoteket är ju roligt. Där har vi isblåsa, vaxduk, bindel, lavemangsprutor med slang, insprutningsbeskrivning för man inte vet hur man ska göra, morfinsprutor och så vidare och så vidare, opiumdroppar, blyvatten, vad har man det till? Seroform, kan det vara kloroform? Jag vet inte. Borgas, alun, morfin, migränpulver, bla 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 bla, ögondroppar, kakao, te. Det är apoteksvaror. Mm, det är apoteket. Det som är roligt med det här är också att allting finns så dokumenterat i samlingarna så att vi kan, att de flesta av de här föremålen på listan kan vi också identifiera i våra samlingar och titta på bilder av och så. Mm. Sen är hela resan väldigt väl dokumenterad också. Vilhelmina hade ju sin sällskapsdam Ida Ose med sig på resan och hon har ju dokumenterat den här resan väldigt noggrant i sin resedagbok. Och sen så hade de ju med sig 3 kameror på resan också, så den finns ju också väldigt väl dokumenterad på bild också. Vi kanske ska berätta vilka som var med på resan. Det har vi ju inte gjort ännu. Det var ju då Walter och Wilhelmina von Hallwyl och sällskapsdamen fröken Ida Ose. Och så var det Wilhelminas mamma, Johanna Kempe, och hennes sällskapsdam, fröken Elma Höök. Och sen så var det en av Wilhelminas döttrar, Irma von Geijer, och hennes man, Wilhelm von Geijer. Och sen andra dottern Ellen von Hallwyl, eller Ellen de Maria som hon hette på den tiden, gift med Henrik de Maria. Alla var inte med hela tiden, ska vi väl säga. Ellen och hennes man till exempel, de anlände ju dagen innan julafton och sådär. Så alla var inte med hela tiden. Sen så kom det en annan medföljare här och där också. Den här var han generalkonsul Cederkrans med familj som var ute och reste på Nilen med familjen och de bjöd varandra på middagar och sånt. En bekant som man stöter på under resan eller en ny kontakt? Vet inte riktigt faktiskt, men de verkar ju välbekanta eftersom han får åka med dem på deras hyrda båt. Mm. Ja, men överhuvudtaget så hade de ju ett väldigt rikt socialt liv där borta, förstår man ju också. Och det är ju något som man sköter på de här lyxiga hotellen. Ja, var bodde man ja. Under sin vistelse i Egypten? Ja, men det fanns ju väldigt mycket lyxiga hotell. Inte under tidiga 1800-talet, då hade ju inte det hunnit utvecklas ännu då. Men under senare 1800-talet så hade det ju kommit många väldigt lyxiga hotell. Och Walter och Wilhelmina bor ju till exempel på Hotel Savoy och Gezira Palace. Som var 2 av de lyxigaste hotellen som fanns i Kairo. Sen fanns det också ett som heter Shepherd Hotel. Och sen fanns det också ett som heter Mena House, men det låg mer ut mot pyramiderna till. Där vet vi inte riktigt om de har bott, men de har ju besökt det väldigt mycket i alla fall. Förstår man, de har skött sina, ja men träffat vänner och gått på middagar och sådana där saker. Och de här hotellen var ju enormt lyxiga, så de mötte europeisk standard får man ju säga vid den här tiden. Jag tänkte jag skulle läsa lite grann om hur de kunde se ut. Det fanns ju då ett hotell som hette Gezira Palace som var ett ombyggt palats då. Och det hade 250 rum, elektrisk belysning, balsal, teater, stora trädgårdar. Och redan 1896 så blev det ännu mer uppgraderat med hissar, telefoner, frisersalong, apotek, tennisbanor, hästar och cyklar att hyra. Och som jag sa var det ett gammalt palats, så att efter ett tag så öppnade man också upp det gamla haremet och då fick man mellan 350 och 400 rum. Så det var ju enormt stort också. Och det finns faktiskt kvar fortfarande det här hotellet, eller inte på samma sätt, men det lever kvar idag som ett hotell som heter Cairo Marriott. Sen så då det här Mena House som jag nämnde, där brukade de, det brukade de ju åka till och träffa vänner och sådär. Det hade 80 rum, det fanns biljardrum, mörkrum för amatörfotografer, konstnärsateljé, ett bibliotek där man kunde sitta och betrakta turister som klättrade på pyramiderna. Just vid den tiden när paret Hallwyl fanns där så fanns det också simbassäng, den första i sitt slag i Egypten. Det fanns elektrisk belysning, hiss och en 18-håls golfbana. Så det var otroligt lyxigt på de här hotellen. Även vi tror jag, om vi reste dit så skulle vi tycka att det var vi skulle tycka att det var väldigt lyxigt. Mm. Och vi skulle inte sakna någonting, tror jag, som vi tycker att vi behöver i våra liv nu. De hade ju som sagt el och rinnande vatten och hissar och hela alltet. En modern standard. Ja, verkligen. Ja, verkligen. Vi har faktiskt tagit med oss en liten meny hit också från just Savoy där man kan se att de har ätit
gåslever och, hur ska jag säga, Sara är bättre på franska här för att översätta vad det är de har ätit, men någon typ av fiskfilé, kokt potatis antar jag att pomme nature är. Det är bakelser och flera efterrätter. Och gåslever och grillade fåglar och ska vi se, aubergine-gratäng, sallad och så vidare. Sju rätter, ungefär. Ja, precis, annandagsmiddagen. Mm. Det låter nästan som att man inte skulle behöva lämna hotellet för att ha en bra resa, så att säga. Men det gjorde de ju. Det gjorde de. De var ju, som vi har berättat förut, så var ju Wilhelmina och hennes sällskapsdom, de var ju extremt entusiastiska turister vart de än åkte. Så att de kom fram här till Hotel Savoy på förmiddagen, har jag för mig att det var. Då har de ju rest i ett par veckor. De checkar egentligen bara in och sen går de ut direkt och börjar titta på stan och gå på basarer och de shoppar en hel del. Det finns nedskrivet också att de handlar, det är smycken och mattor och allt möjligt. De går också på museer förstås, egyptiska museet och även andra museer, och det är intressant då att se att på museerna så kunde man köpa historiska objekt, alltså arkeologiska fynd och så. De köpte med sig en hel del avgudar, som Wilhelmina skriver, som då är såna här ett par tusen år gamla små skulpturer. Är det något som man kan se i vår orientaliska samling? Jajamän, det finns, de finns. Man kan inte se dem på plats i museet, men de finns på internet på bild. Om man söker på Urshapti-figurer till exempel. Om man kan stava till det. Ja, det är en utmaning kanske. Men sen så, och sen var det ju, de gillade att gå i kyrkor och moskéer och så. Det var också, precis, det är ju rätt så roligt just, Wilhelmina von Hallwyl var ju så stor samlare, så att det finns faktiskt just ett roligt minne från en av de där kyrkorna när hon och Ida Ose är på en koptisk gudstjänst och så får de varsitt nattvardsbröd. De ska ta nattvarden och Wilhelmina, hon äter inte upp sitt utan hon tar med sig det och sparar det, så att det kan man faktiskt se här i samlingen i museet. Men jag tänkte också lägga till att det var ju populärt att besöka privata hem också. Mm, just det. Just det, och att just kvinnliga turister kunde få chansen att komma in just i kvinnoavdelningen, haremet. Och att det var ju någonting som var väldigt, jag tyckte man var väldigt spännande och ovanligt exotiskt, förstår man verkligen. Den här vurmen för det orientaliska innebar ju bland annat att man var väldigt intresserad i västvärlden av kvinnans position i österlandet, då, eller orienten som de sa. Och det här var ju ett privilegium, det här var ju faktiskt ett privilegium som kvinnor hade, som du säger. Det var inte så många saker som kvinnor fick göra som inte män fick, men att besöka harem, det fick de. Och då fick Walter sitta utanför och vänta. Som man så ofta gjorde när Ida och Wilhelmina var ute på sina äventyr. Mm. Wilhelmina beskrivs ju som outtröttlig när det gäller till att besöka museet. Ida Osa hade kanske inget val, men Nej. Hon var också ganska, hon utvecklade sig om inte annat till outtröttlig. Ja, de besöker ju pyramiden också, som jag var inne på förut. Ja, det gör de ganska snabbt, så jag gör det. Och det var ju fram till 1874 så var pyramiderna i Giza världens högsta byggnader, och de syntes för många ställen i Kairo. Men det var inte så lätt att ta sig dit, i alla fall inte innan 1899. För att det tog ungefär 2 dagar att ta sig dit ifrån Kairo, förstått som med full packning och sådär. Men 1899 så byggdes alltså en elektrisk spårväg ut dit, så då tog det bara ungefär 40 minuter. Så den hade ju hunnit bli färdig innan Walter och Wilhelmina åkte dit. Så att de var där, och det var tydligen vanligt vid den här tiden att också bestiga pyramiderna. Det kan man läsa om i Baedekers böcker, som ju du pratade om, Sara. Och i hans böcker så beskrivs det som att det behövs 3 beduiners hjälp. 2 som drog i armarna och 1 som puttade på bakifrån. Men det här verkar ju inte vara någonting som paret von Hallwyl gjorde, utan de verkar ha nöjt sig med att stå nere på marken och titta. Gustav V däremot finns det bilder på när han och hans följe klättrar upp. Och sen, som jag berättade för er innan, så har jag sett ett jättefint foto på något, jag tror det var ett amerikanskt sällskap som sitter högst upp på en pyramid med ett bord och uppdukad måltid och servitörer och hela apparaten där uppe. Så föreställer man sig lite då hur det måste varit att bära upp allting. Mm. Det var inte de här amerikanerna själva som gjorde det, kan man lägga till, utan deras lokala tjänstefolk. Hur klädde man sig då?
Inte i shorts och t-shirt, vill jag säga. Om man läser de här reseguiderna som fanns, Bedekers reseguide var väl den, vad ska vi säga, den största, och sen har Thomas Cook har också reseguides böcker, så förstår man att man skulle ha rätt rejäla kläder med sig. En man skulle väl ha han skulle ha flanellkostym och någon annan ljuskostym och kanske en mörk kostym om han ska gå i kyrkan eller på fina middagar. Man kan behöva ha jakt- och ridkläder och sånt också. Och damerna, alltså om vi utgår från beskrivningarna och Vilhelminas packlista, så kan man ju förstå att först hade de väl någon så här combination som var som en liten underklädsoverall eller vad man ska säga, alltså linne och byxor som sitter ihop. Och så hade de ju, jag vet inte exakt hur och i vilken ordning, men korsett och underkjol såklart, eventuellt något annat linne, och sen rejäl bomullsblus, linnekjol ner till marken, yllestrumpor förmodligen, rejäla kängor ska man ha, det är inte minst bra för att skydda sig mot malaria. Och sen så gällde det ju att ha någonting rejält på huvudet också, för solsting är det värsta som finns. Och då har vi den här tropikhjälmen. Så det är en ganska intressant, ett intressant plagg som fanns för både herrar och damer. Fast Vilhelmina och Ida hade vanliga hattar. Men Walter och de andra männen i sällskapet här, de hade verkligen tropikhjälm. Och de här tropikhjälmarna, de var, alltså de är ju den, vad ska jag säga, yttersta symbolen för kolonial Europa. Lokalbefolkningen har aldrig tropikhjälm, utan det är bara västeuropeiska resenärer som har det. De symboliserar någon slags övermakt. Nu tror inte jag att kanske Walter von Hallwyl tänkte så, men jag tror att han hade blivit förvånad om man hade sett en svart egyptier med tropikhjälm på sig. Och de här hjälmarna, de utvecklades inom det militära, men de ansågs vara helt överlägsna för att skydda då mot sol och värme. Hur fungerar de? Ja, men de var byggda av något speciellt material som jag inte minns vad det heter. Jag tror det heter pith på engelska. De heter pith helmets. Som i flera lager då isolerar mot värmen. Och sen är det klädd med tyg också. Och sen så har de en, som en ventil högst upp med en liten knapp. Som då skulle ventilera ut svett och sånt. Man fick ju inte bli fuktig heller. Mycket farligt. Utan huvudet måste man akta. Och sen kunde man drapera sin hjälm också i såna här puggarees, heter de på engelska. Jag vet inte vad det här är, men alltså i lätta tyger som då skyddar mot sol och damm. Damm var ju farligt, det var ju då det man kunde få ögoninflammation av också. Så att det gäller att skydda sig. Jag tror man kan se en bild på det faktiskt om man söker på tropikhjälmen. För jag vet att vi fotograferade den när vi gjorde den här boken Ett sekel av dräkt och mode. Mm. Och då vill jag minnas att det var tyg som var fäst längs med Walters tropikhjälm. Det finns fina foton också på, om man söker på resan till Egypten, Hallwylska, då kommer man förmodligen till den webbutställning som finns på Google Arts and Culture. Och där kan man se bilder på hur de var klädda. Walter i sin specialbeställda yllekostym. Som han hade en vit yllekostym, vita skor och tropikhjälm. Och Vilhelmina och Ida då i sina rejäla kjolar och blusar och hattar. En motsvarighet till tropikhjälmen för damer kanske också var de här parasollen? Det skulle man ha. Det står i någon av de här reseguiderna att man behöver ha ett parasoll som ska vara vitt men fodrat med grönt. För det skyddar också mot såna här besvärliga ögon och kommor. Man ska inte bli bländad av sitt eget parasoll. Nej, precis. Sol är överhuvudtaget farligt. Det måste man akta sig för. Fast om man tänker också att de absolut inte hade någon som helst solskyddskräm, så är det också lätt att tänka sig att man kunde bli väldigt sjuk om man faktiskt fick för mycket sol på sig. Hur fungerade det med pass och pengar och biljetter och allt sånt här praktiskt? Mm. Vi vet inte jättemycket detaljer, men en sak som är intressant är ju, och det tror jag att vi pratade om i det här resavsnittet, är att Europa var passfritt från 1860 och fram till första världskriget. Men pass kunde man behöva, det står till och med i de här reseguiderna förresten, att pass behöver man oftast inte i Egypten, utan man klarar sig
med sitt visitkort i nästan alla sammanhang. Det är bara om man ska gå till banken som man kan behöva identifiera sig med ett pass. Dessutom så var inte Turkiet passfritt, så att om man då skulle ta den här ganska vanliga svängen efter Egypten genom Palestina och Turkiet, då behövde man ju också ha ett pass. Biljetterna bör ha gått att boka hemifrån, men det har vi inte heller så här. Alltså jag kan faktiskt inte detaljerna. Jag vet att det kostade att en biljett till, från Stockholm till Berlin, enkel resa har jag för mig, kostade ungefär 80 kronor, och att det då motsvarade, att 100 kronor tror jag motsvarade typ 300 timmars arbete av en manlig arbetare vid den här tiden. Och idag får man inte en halvtimme ens. Så att det var ju inga, och det här var bara till Berlin. Och så vet vi att de åkte sen från Berlin och vidare ner till Italien och åkte de lyxtåget, berättar Ida Ose. Så det bör ju ha varit ännu dyrare. Men om de köpte de biljetterna då i Stockholm eller i Berlin, det vet vi inte. Reste man med en sån här resebyrå så kunde man få hjälp med pengarna via dem. Och oftast var det bra att ta med sig någon internationell valuta, typ guldpund eller fransk, vad de nu hade för pengar i Frankrike. Det var komplicerat med valutorna också. Det är inte så att det bara var pund och pence i England, utan det var skilling och alla möjliga olika valörer. Och i Egypten så fanns det också då lokala, det fanns piastrar och vad det var, sådana som låter som piratpengar, som funkade ibland och inte ibland. Ibland. Det är lite som idag i vissa länder, att det är bättre att ha med sig dollar än att ha med sig den lokala valutan. Men man kunde alltså gå till en bank i Egypten och ta ut pengar. Om man hade, så då fick man väl telegrafera hem, förmodligen. Det fanns ju faktiskt snabb förbindelse, man kunde ju både ringa och telegrafera lång distans. Men hur kunde man göra om man då inte hade något pass om man skulle gå till banken? Alltså om man var, åtminstone om man var engelsman och behövde ett pass, så står det i den här i någon av reseguiderna att då kunde man få hjälp med att få ett sånt här pass. Jag tror att man måste vara hemma i England faktiskt för att få passet ändå. Genom resebyrån så kunde man få hjälp att få pass, och då behövde man ha ett identifikationsbrev som skulle vara bevittnat eller stämplat av, ja, det kunde vara någon advokat eller minister eller bankman eller läkare eller kirurg eller annan ämbetsman boende i England. En allmänt pålitlig person. Ja, någon med en hedervärd position i samhället skulle skriva på det här brevet att det här är verkligen Frida. Och sen kunde man få sitt pass. I Sverige så var det överståthållarämbetet som utfärdade pass. Som är en del av hovstaten, eller? Jag tror det. I vilken grad upplever man det autentiska i Egypten, och vilken grad är det egentligen bara att man träffar andra europeer, äter europeisk mat? Förstår ni vad jag far efter? Jag föreställer mig att det var ungefär som det är när vi åker som turister idag. Alltså researrangörerna och hotellägarna, de gör ju allt för att man ska känna sig så hemma som möjligt på hotellen, och det är europeisk upppassning och europeiska kockar och så vidare. Och så hotellen är byggda i det som liksom västerlänningar uppfattar som egyptisk stil. Men sen så är man ju, det är inte så att man liksom blandar sig med lokalbefolkningen speciellt mycket och umgås, även om Ida Ose faktiskt skriver om hur de går på café och sitter jämsides med liksom, ja, lokala Kairobor och så. Men det finns inga rapporter om att de egentligen pratar med dem eller så, utan de umgänget är ju helt, ja, nästan helt svenskt egentligen. Och sen tittar man ju på sevärdheter. De är ju inte ute och tittar på jordbruket eller så. Precis, men samtidigt så vill de ju inte klassa sig just som turister heller på det sättet. För att när man läser Ida Oses anteckningar så ser de ju också ner på andra turister. De vill göra skillnad på sig själva och andra turister. Och särskilt just de här cook-turisterna som du har pratat om, för de reser ju faktiskt i stora sällskap.
när de besöker Horus-templet så har ju Ida Ose fått syn på ett sånt här kocksällskap på 65 personer. Och då beskriver hon att guiden är monoton och gör ett löjligt intryck. Och dessutom så skriver hon att de skövlar och skräpar ner och skräner och så vidare. Men på samma sätt får man ju säga att Wilhelmina och Walters gäng beter sig. För när de besöker kattgravarna så beskriver ju Ida att Henrik Dumaré, han tar med sig en. En kattmumie. En mumie, precis. Och tar hem till sin son. Så att de beter sig ju också på samma sätt som de här andra turisterna egentligen. Det är intressant. Och sen i nästa mening kan de skriva att det är så hemskt att man inte lämnar gravarna i fred. Ja, exakt. Men ja, de tar med sig allt möjligt som de hittar på marken. Men det var ju bara dem. Ja, precis. Men det var väl kanske också lite typiskt för turister vid den tiden att man skulle ha med sig souvenirer. Nu tänker jag på något som är helt orelaterat, men vi har till exempel i gymnastikrummet så ligger det ju en flisa från en tågvagn där man har rest med tåg en gång och krockat. Mm. Och då så ska man ha liksom en flisa av den här vagnen som ett minne, att minnen är så viktiga. Det där är faktiskt lite intressant nu när vi pratar om resande just. För den där historien om den här tågvagnen, den kan man ju koppla ihop med Wilhelminas skrockfullhet. Hon var ju otroligt vidskeplig och särskilt när det gällde just resor. Man skulle aldrig resa eller komma hem på en fredag till exempel. Det finns ju flera sådana historier där hon bad chauffören köra långt över den lagliga hastighetsgränsen för att han skulle kunna komma hem innan midnatt, innan det hade blivit fredag vid något tillfälle och sådär. Och samma är det ju just med den här tågrälsen som du pratar om nu. Det var alltså när Walter och Wilhelminas barn var små, de åkte runt någonstans i Tyskland och de hade en plats i någon av vagnarna längst fram och Wilhelmina kliver in i den här vagnen och vägrar sätta sig och gjorde en ganska stor affär av det här. Och Walter tyckte nog att hon var ganska pinsam. Men hon får hela familjen att ta en annan plats längre bak i tåget. Och senare under den här tågfärden så spårar ju faktiskt tåget ur. Och människorna i den där första vagnen krossades till döds. Så att hon trodde nog också själv att hon hade någon slags varsel eller sådär. Det är en ganska märklig händelse. Och just den här tågflisan du berättar om, den är faktiskt bara just från den här händelsen. Sen om huruvida det är sant eller inte, det vet man ju inte riktigt, men den har en ganska tydlig symbolisk betydelse då, tror jag, för Wilhelminas, alltså dels såklart för hennes samlade, men kanske framförallt också för den här otroliga vidskepligheten som hon har. Ett eller bevis. Vad säger ni? Ja, vad säger ni? Ja. Det tror jag också. Men sen tror jag också att hon tyckte, alltså hon sparar ju på såna här, vad ska jag säga, känslomässiga Visst. Minnen. Det är sand från Sahara och Visst. Det är vatten från Jordan och det är aska från Pompeji och så vidare. Så hon tycker ju uppenbarligen, jag tror att hon, jag får för mig att hon var ganska nostalgisk. Mm. Att hon gillade såna här liksom påminnelser om känslan när man var någonstans. Det finns ju också en hel föremålsgrupp i museet som eller det finns flera föremålsgrupper som är minnen av olika slag. Minnen av personliga händelser, reseminnen och minnen från krigsåren. I vilken grad skulle ni säga att det är liksom en tidsanda? Men det skulle jag nog säga på många sätt att det är. Eftersom det är en tid när man försöker kapsla in vad som är svenskt och att det är en tid som är så otroligt föränderlig. Det händer så otroligt mycket nya uppfinningar och så vidare. Så att jag skulle nog säga att det är säkert en tidsanda. Ja, och när man försöker spara det gamla ja. Och alla är medvetna om att, alltså man känner att det är en brytningstid. Det samhället förändras, maskinerna tar över. Exakt. Det gamla kommer inte finnas kvar. Alla Skansen och Nordiska museet och så, där man ville bevara det gamla bondesamhället. Mm. Ja, men Wilhelmina definitivt en människa av sin tid. Och hur var det då med Egypten? Och i vilken grad kände man att det redan hade förändrats när man väl kom dit, så att säga? Kunde man komma åt det man sökte efter, eller hade det blivit för modernt? Ja, på ett sätt så förstår man ju att folk åker dit. För jag har förstått det som att folk inte åkte dit för att se det här moderna Kairo, utan man åkte ju dit faktiskt för att titta på det historiska Egypten. Mm. Kungarnas dal och pyramiderna och ruiner och så vidare. Så på det viset så förstår man ju att man väljer just Egypten kanske. Man är ute efter någonting. Men det är ju fornminnen och de ligger ju väldigt långt tillbaka i tiden. Mm. Så det är ju inte så att man förväntar sig att träffa på någon farao eller så. Nej. Och så jag tänker att, och de
de beklagar sig ju aldrig över moderniteterna. Tvärtom så skriver Ida också väldigt uppskattande om den elektriska belysningen när de är på fest på olika hotell och sådär. De verkar tycka om att det är bekvämt, får jag för mig. Och hon pratar om att när de åker tåg att det inte alls så sandigt som man skulle kunna tro, och vi fick, och att maten är god, och alltså de uppskattar ju lyxen, känner man. Och sen så tror jag att de sen gör de ju en liten trip. Alltså jag tänker att det här genuina som de då söker efter, hittar de när de åker, när de får besöka harem, och när de har en, när man åker på en sån här resa, då måste man ha med sig en guide, en dragoman heter det. Och de har någon som heter Abdul som verkar vara med på hela resan. Och då besöker de också hans hem och tar kort i hans hem och sådär. Men samtidigt så är det kanske inte ett, vad ska jag säga, det är inte så att de direkt möter den här familjen och blir vänner med dem och håller kontakten eller sådär. Utan det är mer att de åker dit och betraktar den för att ha sett något egyptiskt. Men det känns inte som att de reflekterar över det själva. Jag tror att de får se det egyptiska som de vill se. Och att de är väldigt nöjda med att ha sett och beskrivit monumenten och gravarna och fornminnena. Och att de tar med sig lite hem också då, genom att både köpa och plocka på sig gamla föremål. Det jag tänker på också när de reser till Venedig, så har jag för mig att de blev besvikna över att det var så mycket andra turister, att man på något sätt inte kunde komma åt upplevelsen av det gamla Venedig. Men det kanske är annorlunda med Kairo, där det man söker efter redan är så pass förflutet. Men de blir ju, hon beklagar ju sig, så som Frida läste, över när de är någonstans där de känner att de vill ha lugn och ro och ta in den här historien, och sen så kommer en sån där skränande flock med turister. Det tycker de ju inte om. Men uppenbarligen så är det inte så hela tiden. De har lite problem när de har tagit sig till Aswan, som är då i södra delen av Nilen. Och det är fullt på alla hotell. Det tycker de är lite jobbigt. Då får de stanna lite på båten, och sen kommer de in på något hotell, men inte det de hade velat. Och sen på vägen, sen reser de ju vidare till Sudan, men sen på vägen tillbaka är det fortfarande fullt. Och då får Ida bo i badrummet i två nätter. Och det tycker de inte heller är toppen, utan de förväntar sig att det ska vara bekvämt och fint och god mat och sådär. Turister överhuvudtaget förväntar sig att, men i reseguiderna så skriver de att Egypten är det ett av de hälsosammaste länderna som finns. I princip så kan man inte bli sjuk där. Man kan möjligen få lite diarré eller ögoninflammation. Och diarré, det kan man bota genom att dricka lite nilvatten. Och ögoninflammationen ska man undvika genom att inte låna ut sin kikare till främlingar. Och sen är det inte så mycket mer farligt. Det var de största farorna med en Egyptenresa. Ja. Precis, och då är frågan hur det hade gått om de hade faktiskt rest ut i byarna och ätit maten som lagades där. Det kan ju ha varit så att det var så hälsosamt därför att allting, liksom hela deras boende och ätande och så var precis som de var vana vid hemifrån. Mycket kontrollerat, och tågen gjorde uppehåll när middagen skulle serveras så att man slapp få sand i maten. Det är ju inte gott. Upplevde de det de såg då? Vad tyckte de om den egyptiska konsten? Ja, Ida Ose skriver att hon tycker att den egyptiska konsten är lite enformig. Roligt att hon sen sida upp och sida ner och sida upp och sida ner i sin dagbok beskriver den här enformiga konsten på ett mycket enformigt sätt. Så att man liksom känner med henne, för det är väldigt tråkigt att läsa helt enkelt. Sen blir hon lite tagen ibland av monumentens storhet och så, och när det är fina utsikter. Du har inget exempel som du vill dela med oss av den här enformiga och tråkiga läsningen? Jo, men det kan vi nog ordna. Ja, det här är inte så roligt. Redo på morgonen, nu är vi i Luxor 10 januari. Redo på morgonen till ruinerna vid Karnak, de mest sevärda ruinerna av det gamla Thebe. Genom en svinksallé kommer man till Khonstemplet, helgat åt månguden Khons, tror jag att det uttalas.
Norr om templet ligger det stora Ammonstemplet med den första pylonen vid ingången, vilken är 113 meter bred, 15 meter tjock och 43 meter hög. Man kan bestiga den på smala trappor. Här uppe har man en god överblick av hela templet. Tempelgården har en yta av 8160 kvadratmeter. Till höger och vänster avslutad genom pelargångar. Och högra sidan Ramses den tredjes tempel. Från stora gården kommer man in i den stora pelarsalen. Pelarna är byggda av kvaderstenar. De största pelarna är 21 meter höga, 5 meter genomskärning samt betäckta med bilder ur konungars och gudars levnad, etc. etc. Det är ganska matematiska beskrivningar helt enkelt. Ja, jag tror att det kan ju vara så att hon faktiskt då inte var så intresserad av vad hon faktiskt såg. Det är ju mycket så här, ja, mått och... Och sen var det en väldigt hög pelare och sen var det så här många pelare och sen så var det så här många reliefer och de var så här höga. Hon känns ju lite influerad av Wilhelminas katalogiserande nästan. Hon beskriver det så där detaljerat. Men alltså, samtidigt så kan hon ju vara ganska uttrycksfull i sina beskrivningar. Precis när de kommer till Egypten så skriver hon ju mycket mer känslofyllt att vi har haft underbara dagar på ångaren Irén och att sista middagen de har ombord på båten så var det vackert smyckat i salen med guldgirlanger och stämningen var animerad för champagnen flöt rikligt, skriver hon. Och sådär. Ja. Så då, där visar hon ju mycket mera känslor vad hon faktiskt tycker. Den här är rolig också. De är i Assiut, den viktigaste av alla nilstäderna. Och så skriver hon: om aftnarna gör vi härliga promenader i månskenet, vilka ibland vore rätt så äventyrliga. För att komma över de djupa klyftorna längs Nilstranden måste vi ofta rutscha ner för branten på en bräda eller en på längden genomsågen palmstam, till byn låg högt uppe på klyftans motsatta sida. Dessa rutschfärder kom oss att skratta hjärtligt och beredde oss mycket nöje. Jag tycker det låter helt livsfarligt att åka bräda ner för branterna. Men det är en fin bild att ha Wilhelmina och Ida i 50-plus åldern. Ja, men de är rätt riviga. De hoppar ju lätt upp på en åsna och rider i 4 timmar och ror över Nilen och vandrar och sådär för att få se något som de har tänkt sig att se. Mm. Och de två ensamma med... Just, och vad var Ida sa om kamelen där? Det var inte så svårt att rida på kamel. Utan det var tvärtom ganska lätt att bestiga det långbenta djuret. Just det. Hon kanske var en van ryttarinna på andra kreatur. Hon berömmer sig för det faktiskt. Och säger att det var nog många som blev lite imponerade av henne och Wilhelmina när de hoppade upp på sina kameler så ledigt. Jag har ju lite i förbefarten bara nämnt båten som de reser på upp för Nilen. Just det, men det här är ju ganska viktigt faktiskt, det här med Nilen, för att ända sen, som jag sa, de här engelsmännens tid när de reste till kolonierna i England, nej, i Indien, så har man velat göra den här Nilturen när man är i Egypten, och det var liksom obligatoriskt för en Egyptenresenär att man skulle ta ungefär en månad på sig, kanske två, för att resa längs hela Nilen. Det är det här märkliga att man åker upp för Nilen när man åker söderut som jag har lite svårt att förhålla mig till. Men i alla fall, då kunde man, om man var allra finast, då skulle man hyra ett segelfartyg, en dahabeya. Och det var väl finast för att det tog längst tid helt enkelt. Då visar man att man har råd att vara borta länge. Eller? Råd att vara borta och råd att hyra länge och sådär. Så det var det tjusigaste. Och det minst tjusiga var ju då förstås att åka sån här turistbåt med till exempel Cook Travel. Så det fanns andra företag också som organiserade gruppresor där man helt enkelt betalade för en hytt. Men sen för familjen von Hallwyl då, så de valde väl det näst elegantaste alternativet skulle man kunna säga, för de hyrde en hel ångbåt, ångaren Columbia från American Nile Steamer Company och med besättning då, kock och hela faderullan, så att de kan strax efter jul, jag tror att det är på tredje dag jul som de hoppar ombord på Columbia och sen så reser de ända till Wadi Halfa i nuvarande Sudan med den här båten och sen så tar de tåg till Khartoum i Sudan och tillbaka och sen så kör de båten då hela vägen tillbaka till Kairo. Ja, de är ju borta ett par månader där faktiskt och stannar på alla viktiga historiska platser och tittar på alla tempel som finns, känns det som i alla fall. De är väldigt grundläsigt turistande. Mm.
Det viktigaste man skulle se på den här Nilresan var ju katarakterna. Kan du inte berätta lite mer om dem? Ja, det är de här strömmarpartierna i Nilen som jag har en känsla av kanske inte är så strömmar längre, för nu är ju Nilen uppdämd för att förhindra de här årliga översvämningarna. Men vid den här tiden så översvämmades fortfarande Nilen då en gång om året, och då kunde man inte alls segla upp för Nilen. Men när det var lite då lugnare på vintern så kunde man det. Och så kommer de till den här första katarakten som är, ja men det är ju då som en fors. Det är inte, ja, en fors. Mm. Och då så skriver Ida Osa att hon var inte så imponerad, eller vi var inte så imponerade av katarakten, ty vi vore vana att se Ljusneälven. I Hälsingland. Ja, dit de åkte varje år. Ja, men sen fast de hade den här fina båten då som jag nämnde, så tog de ju in på hotellen då längs vägen. Inte överallt, men ofta. För det var ändå inte tillräckligt bekvämt på något sätt, eller fint, eller jag vet inte varför de inte ville bo på båten. Men de skriver ganska mycket om det när de kommer till Assuan där, och det, att det är fullt på hotellen och de tvingas bo kvar på båten. Jag tänker mig lite att jag i deras ställe hade tyckt att det var rätt så trevligt att bo på den där båten och ha kvar sin hytt och sina grejer och så. Men då får du ju inte uppleva hotellet. Nej, och societetslivet, för det är ju det att det följer dem. De umgås ju europeiskt, så att säga, hela vägen. Man har ungefär samma typ av umgänge som man har hemma. Går på ungefär samma typ av bjudningar och middagar och baler och så vidare. Hur firade de då julen? Ja, då var de kvar i Kairo. Och då beskriver Ida Ose hur de klär sitt julträd på svenskt vis i hotellrummet då. Vad hade de för julträd? Vet man det? Nej, det vet man inte. Jag tvivlar ju på att det var en gran. Mm. Men något träd har de i alla fall släpat upp där på rummet och klär. Så de har väl med sig julpynt också. Det är ju lite spännande. Jag undrar om de hade med sig julpynt eller om de, för de går i basarerna dagarna innan och gör uppköp, står det. Så jag vet inte riktigt om de kanske köpte något att pynta med. Finns julpyntet på packlistan? Nej. Så att det kanske inte var något med, utan de kanske köpte det. Någon av döttrarna möjligen. Ja, så kan det också vara. Det är deras packlista kanske. Nej, det här är ju foton man önskar att de hade tagit. Sen käkar de middag på hotellet på julafton då, och sen så går de upp. Och då har de den här cederkrans då, generalkonsuln, på middag också. Sen går de upp till rummet och dansar kring granen. För det skulle man göra. Och så delar de ut julklappar. Och det finns, de har vi i katalogen. Wilhelmina fick ett guldarmband. Och det fick också Ida Ose. Och Walter tror jag fick manschettknappar av guld. Som de har varit ute och köpt då dagarna innan. Och sen vet jag inte riktigt vad de andra fick. Det finns, jag tror det finns katalogiserat, men jag minns inte. Och sen så fortsätter det på juldagen och annan dag med middagar då som de blir bjudna på andra. Jag tror att de är bortbjudna på juldagen och sen så är det middag igen på Savoy på annan dag. Så de firar rätt rejält. Och det är fina middagar då som vi såg med många, många rätter och enligt det franska köket. Ja, sen är det dags att åka iväg då på tredje dagen. Det finns ingen trevlig stämningsfull beskrivning möjligen i Idas dagböcker. Jo. Vi läser. 23 december. Idag klockan 12.30 skola Dömares anlända. Alltså dottern Ellen med make. Vi glädjer oss mycket åt att få träffa Ellen och hennes man. Dömares har nu kommit. Det har haft en god sjöresa. Och sen 24 december. Den heliga julaftonen firar vi idag långt från Sverige. Vi har redan klätt julträdet i aftonen. Vi har också gått omkring med Dömares. Det har tyvärr regnat mycket de senaste dagarna. På aftonen bor hos Cederkrans på middag i hotellet och därefter gingo vi upp i vår våning för att tillsammans enligt svenskt bruk dansa omkring julgranen. Greven delade ut julklapparna. Också jag fick ett arabiskt armband av guld. Sen är de i Tyska kyrkan på juldagen. Och sen på annan dagen foro till museet, det egyptiska museet då. Vid hemkomsten packade vi. På aftonen inbjöd generalkonsul Östberg alla svenskar på middag. Även jag blev inbjuden. Efter middagen gav hotellet en bal. Middagen var mycket glad. Stämningen här har i allmänhet varit god.
Klockan 10 AM eftermiddag gingo vi ner i balsalongen som var i en paviljong. Gångarna var omgivna av tältduk så att det icke skulle bli för kyligt sent på aftonen. Allt var mycket vackert ordnat med olikfärgade elektriska lampor. Salarna var dekorerade i venetiansk stil. Det dansades i stora salen. Klockan 1 AM kom vi hem. Och med den stämningsbilden rundar vi av avsnittet för denna gång. Vi passar på att önska er alla en god jul, var än i världen ni må befinna er. Tack till alla er som har lyssnat till oss. Och tack Sara, tack Frida, tack för att ni tog er tid för den här inspelningen.